Då tar vi och tittar lite på exempel av indelning inom offentlig rätten. Och vi ska börja titta på det som kallas statsrätt. Och till statsrätten så räknar vi då det regler om högsta statsorganens relationer till varandra, inbördes relationer. Och då gäller det alltså statschef, regering och riksdag. Och exempel kan vara vem är det som stiftar lagar här i statsrätten. Så vi ser regering, riksdag här har jag exemplifierat med relation och också relationen sen från regering gentemot statsförvaltningen som ska se till att verkställa de beslut som fattas av regering, riksdag. Förvaltningsrätten är också en sån här del. Regler om relationen mellan statliga och kommunala förvaltningar, myndigheter och medborgarna. Alltså, till exempel om en myndighet ska tvångsomhänderta ett barn så är det myndighetsutövning. Och den här myndighetsutövningen då, den faller in under förvaltningsrätten. Finansrätten, en annan del inom offentligrätten. Hur ska det offentliga finansieras? Vi vet att i förhållande till många andra länder så har Sverige en ganska stor offentlig sektor, även om den krymper i alla fall 2013 jämfört med hur det har varit historiskt i Sverige. Så är det fortfarande så att vi har en stor offentlig sektor som ska finansieras på något sätt. Och det här handlar då finansrätten om. Exempelvis beskattningsrätt. Hur ska medborgarna beskattas? Processrätt är en viktig del av offentligrätten. Hur ska domstolarna arbeta? Kan man ju säga då att man hittar reglerna om konfliktlösning, skulle man kunna säga också. Straffrätten. Här blir maktförhållandet mellan det offentliga och medborgaren tydlig, som jag gick igenom i introduktionen här. Alltså den tydliga skillnaden då mellan offentlig rätt och civilrätt. Att här inom offentlig rätten så finns det någon som kan sägas ha en särställning generellt, och det är då det offentliga. Där man bland annat har då våldsmonopol, och våldsmonopolet kan man säga faller in här under straffrätten lite grann. Man har rätt att bruka våld, man har rätt att frihetsberöva människor också för att upprätthålla lag och ordning. Här har vi alltså straffrätten. Statlig inblandning i exempelvis medborgares inbördes förhållande, till exempel misshandel. Vi ser här ute staten har en särställning, går in och påverkar förhållandet mellan medborgare och medborgare genom tvingande bestämmelser som säger att det här kan medborgare och medborgare inte avtala bort, utan här finns det ett rätt och ett fel som staten går in och definierar helt enkelt. I det här fallet så har vi en brottsling och ett brottsoffer. Vi tar exemplet med misshandel exempelvis. Då går staten in och avgör huruvida det här är ett fall som kan klassas som misshandel exempelvis. Också då statlig inblandning i en medborgares förhållande till det som man säger den övergripande sociala ordningen. Lite konstigt begrepp kanske, men om ni tänker att det behövs social stabilitet, människor måste veta vad som förväntas av varandra i relationen med varandra. Och vetskapen om att det inte är okej att exempelvis elda hur man vill. Det här med mordbrand är en sån där sak. Även om ingen direkt omkommer i branden så kan det ändå klassas som mordbrand för att det är en brand som har hotat att ta livet av människor. Och då blir det ett brott emot den övergripande sociala ordningen, alltså människors trygghet, generella trygghet kan man säga. Här går staten också in då, även om det kanske saknas egentligen något
direkt brottsoffer i den bemärkelsen så går staten in och säger att här har vi haft ett lagöverträdelse och det här kommer bestraffas. Tvingande regler här också, inte dispositiva regler. Alltså det går inte att avtala sig fri från en mordbrand exempelvis. Ska då skydda den här sociala ordningen som jag har pratat om. Regler kring detta, framförallt brottsbalken. Det finns massvis med reglering inom av straffrättsliga förhållanden då. Men också olika specialstrafflagar, till exempel trafikbrott och skattebrott, har egen lagstiftning. Det här var en kort genomgång då utav rättssystemets indelning. Och vi har exemplifierat lite inom både civilrätten och offentligrätten.